Gå in till stugan, du öppnar dörren så kommer de med dig in. Låt hon gör säkert det. Ja, gärna för dig. Hej. Vi skippar det då. Vi ska komma hem. Så finns det på den här liksocken. Kan jag sätta den här igen? Ja, och nu ska du ändra, byta till den här liksocken. Och så var det lika bra. Kasta den. Och så kasta den. Och så. Nej, det är bara så. Det är så. Det här var lite roligt, va? Det här var lite roligt. Ska vi leka med den nu då? Ska jag
Ska vi leka med dem du och jag? Ja, kan du släppa? Ja, kom igen då. Stå framför en stund. Kan ni stanna där framme? Det är bättre ibland. Om du ser där så släpper man trycket på henne genom att stå och prata om väder och allting. Och träna det här med kom och sånt där. Nu är hon klar. Ja.
Såg du skillnaden att hon ruskade ifrån sig och fick undersöka det liksom på bara, egen hand utan press eller engagemang från tvåbeningen? Ja, det är ju som vi säger det här med tvåbenta. Fågeljägare nummer ett. Ingen alls. Nej, absolut inte. Det är bara vall. Nej, fåglar är väldigt roligt. Det är väldigt många som gillar det. Ja. Den var väl intressant där hon avgäger när den här nollställer sig. Ja, lite fräckt. Ja. Det var en fågel. Hon höll jättefint. Du är inte om henne. Kom då. Jag står och tittar framåt. Stora Love. Inte, försök att inte säga kom. För då, hon vill ju gärna vara där till lags, men det blir för jobbigt för henne. Här ser vi ju flyktbeteende. Nej, bara gå runt. Hon måste gå av sig. Det är så att du har ju varit så passiv nu. Du vet inte det, om hon är van vid skrämmen annars så har du ju aldrig varit så passiv. Och det är väldigt utlämnat i sig själv nu helt plötsligt. Så är det. Mycket bra.
kommer jag ställa mig här eftersom jag har sökat mig två gånger på denna runda. Kan du gå åt er? Fågeljägare då. Det är det. Det är kanske onödigt. Ja, det kan det. Finns ingen. Nej, det gör det inte verkligen inte. Det kan snarare åt andra hållet tänkte jag säga i stället. Ja, tycker jag. Nej, det är lite dumt. Nej, vi är där vi kan vara nu. Ja, men det är bra att det blir så pass bra här ändå liksom. Så att man släpper det då kanske istället. Det är bättre. Ja, nu går vi där. Ja. Nu är vi nöjda. Det är skönt att se att det kan hända faktiskt. Alltid lika roligt när det händer. Nej, det kan inte. Men det är just det här så är det. När man ser att det blir så bra utav det så. Börja! Dessa fåglar. Ja, väldigt intressanta tydligen. Jag brukar säga att vi är fåglar när vi har fått det så här. Väldigt många. Drar.
Jag väldigt gillar det väldigt mycket. Så då fina kort får du gärna ta på vänster sida utav mig om du vill ha en. Ja, du får framifrån. Ja. Contact. Jag fick honom pulla det. Lite götta efter hon har pressat henne. Vad sa du? Lite götta efter hon har pressat henne. Det är bra. Så jävla söt. Hon är så opälsad nu bara. Kan du gå så här? Okej. Just det. Inte prata så mycket med henne. Stå kvar. Nej, stanna kvar. Då kan du gå tillbaka. Bra.